Hej, jag heter Agnes. I den här serien kommer ni få följa mig under hela min graviditet. Hej alla härliga gravida mammas. Agnes här. Nu ska ni få se på vecka 34 av magen. Jag vet inte, ni får ju säkert också höra att det är så här, en typisk flickmage eller en typisk pojkmage. Och jag måste nästan hålla med om att magen nu när jag väntar en pojke är mycket liksom spetsigare och mycket mindre. Det är bara mage. Imorgon så ska jag åka iväg till BB Stockholm och få prata med en barnmorska, ett så kallat Aurora-samtal. Och det går ut på att om man känner som jag gör, att man, även om jag då hade en fantastisk förlossning med Klara, så känner jag fortfarande, jag tror det inte spelar någon roll för mig om jag har en eller 10 fantastiska förlossningar i ryggen, så känner jag ändå att jag är faktiskt nojig även den här gången för mycket. Framförallt så har jag otroligt låg smärttröskel, så att jag nojar ju väldigt, väldigt mycket för att det ska göra förbaskat ont och att inte jag ska liksom hinna med att få epiduralen. För att det är typ det viktigaste under min förlossning, känner jag, att få epidural och få så mycket smärtstillande som möjligt. En annan sak som jag upplever nu, det är att dels så är jag ju så otroligt anfådd hela tiden, men också att jag kan ju inte ha några ringar längre. Det är ju supertråkigt. Jag är ju gift, men kan inte få på mig mina vigselringar, och det tycker jag känner mig så otroligt naken. Så att det har börjat hända också, att jag känner mig liksom svullen, och det är inte bara något som kommer under dagen, utan jag tycker att det är liksom under hela dygnet nu, att man känner att händer och fötter. Så att det jag gör nu är att jag verkligen är så här noga med att köra med stödstrumpor. Otroligt skönt också för benen att göra det. Det är liksom mycket som pågår hela tiden i mitt huvud just inför förlossningen och inför nya tvåbarns rollen som börjar närma sig med stormsteg. Så det är superhärligt. Jag har börjat fundera på om man kan till och med önska att man blir igångsatt fast man inte har gått över tiden, just för att man, som jag, är liksom nojig inför förlossningen och sådär. Jag skulle nästan tycka att det var skönare om jag hade ett datum. För det som gör att det hela känns så jobbigt också, tycker jag, när man börjar närma sig förlossningen, också är det ju så sjukt spännande, är det ju såklart, att man inte riktigt vet när den sätter igång. Men jag tycker nästan att det är jobbigare att inte veta när liksom förlossningen startar. Och jag kanske till och med får så pass mycket förverkar och verkar, framförallt att vi måste in till sjukhuset nu, och inte liksom att vi kan vänta. För det vet ni också, jag har ju berättat väldigt mycket om att jag är så nojig att jag inte ska hinna in till BB och sådär. Det jag vet är att när man blir igångsatt så kommer man ju in och så får man ju som ett dropp i armen som gör att verkarna sätter igång. Och sen så har jag för mig att det som sker är att det blir som en vanlig förlossning, att man öppnar sig precis som man skulle öppna sig om man då skulle ha en normal så här förlossningsstart. Så det ska jag kolla. Har ni några frågor till mig om förlossning eller andra frågor angående barn och sådär, så fråga gärna. Jag tycker det är bara kul om ni som tittar och följer mig frågar saker, så försöker jag svara så gott jag kan. Så ja, men vi ses snart igen då.
magbild har ni redan sett, så ni får ingen nu. Den är helt oförändrad. Fortfarande vecka 34, fast 34 plus 3 idag. Okej, ha det så bra. Bye! Vi ses snart igen då. Puss och kram!